Rasmus Ström, ädelsnickaren i Falköping. Jag älskar ju träta framförallt för att ha lukten och sen att från en tråkig stock så kan du ju bara såga upp det och så blir det något helt annat, något mäktigt. Vi använder ju trä i allting egentligen. Alltså alla hus här byggs ju i trä om de inte är tegel, men oftast så är det ju lösvirkeshus. Och timmerhus är ju en stor passion för mig, men jag har aldrig byggt ett. Men en vacker dag ska jag göra det. När jag gick i skolan så använde vi mer stora maskiner och man hade en maskin för de olika stegen. Nu istället har jag ju den här och den gör ju alla stegen. Att du kan, mina köksluckor till exempel kan jag göra i den istället för först i sågen och sen i fräsen och sen och så vidare. Här kör jag allting i ett så är det liksom klart. Jag har en MP260 som är en fyrkuttskyvel. 2 sidokuttrar, en över och en under. Och framförallt så, den här är ju liten. Kollar du på en riktigt stor listhyvel av samma grej så är det ju en jättemaskin. Den kan du ju rulla runt så att den är ju väldigt mobil. Och jag använder den ju väldigt mycket till att göra golv just nu. Men det kommer bli köksluckor och dylikt med den också. Och speciallister. Det här är en golvbräda. Måtten är 185 gånger eller 30 gånger 185. Och då gör vi en spårning under för att den inte ska kupa sig. Och så gör vi en not och en sponta. Och sen planas ju översidan så att den är slät och fin. Och sen det är ju egentligen det vi kallar råspont i Sverige, men jag har ju hyvlat alla 4 sidorna. Så det är ju en spont och en not och sen är ju slät på båda. En vanlig råspont gör det ju bara slät på ena och så en ruff sida uppåt. Jag lever ju verkligen min dröm. Det här har jag ju drömt om sedan jag var barn. Alltså, jag stod med pappa i ett litet kallt förråd och snickrade. Och jag lever för det här. Alltså, och jobba med sin hobby. Då kan du jobba hur många timmar som helst. Det finns inget tidsperspektiv. Och jag älskar det här. Här puttar man in biten. Och så gör den spår under då. Som i den här. Och gör den platt. Och sen går den vidare. Och då gör han en not eller spont. Där. Så ska den här pushas emot egentligen då. Och där gör den ju den delen då. Som gör spåret. Och sen här planar han hela den översidan så att den är snygg när den kommer ut. Jag älskar det här och jag vill alltid göra det här. Det kommer liksom aldrig... Min passion kommer aldrig försvinna.